Det är en spelare som vi liksom har följt i vardagen väldigt länge. En spelare som vi också haft tankarna på väldigt länge. Men ibland så handlar det mycket om timing också. Vad som är inte så mycket om så att säga, spelarens egenskaper. Utan kanske mer om vilket utrymme har AIK för att rekrytera just den här spelaren.